Hej, vad kul att du är intresserad av min distansutbildning Att leva istället för att överleva. Interpersonell neurobiologi, den stora bilden. Jag heter Eva Belander. Över 30 år har jag utbildat individer, par, psykologer och terapeuter och många andra yrkesgrupper i konsten att skapa kärleksfulla relationer, lönsamhet och hälsa. Jag ska visa dig en bild som du säkert har hört om du redan har lyssnat på min podcast som heter Evas relationspodd. Men titta här, om du ser det här vita pappret och så har jag ritat en liten figur här. Och så brukar jag fråga, vilket jag har gjort till tusentals människor nu när jag föreläser och liknande, fråga, vad ser du på det här pappret? Ja, jag gissar att det du kommer säga det är att du ser den där pricken där. Och här kanske du tolkar den här pricken och säger att det är ett jordglob eller det är en tuss eller det är, ja du förstår. Den här pricken använder jag som en symbol, en metafor för problem och hinder. För du vet, när vi fastnar här i problem och hinder, då snurrar vi ofta fast oss här. För det är så vår hjärna fungerar. Om hjärnan tittar på ett vitt papper med en avvikande prick på, så är det pricken vi ser. Plus att vår hjärna är väldigt mycket mer benägen att titta på det som inte fungerar istället för det som funkar. Det är så här vi är kopplade helt enkelt. Vi är gjorda på det här sättet. I mitt jobb så jobbar jag med det här vita. Och då kan man ju fråga sig, ja men hur tar vi oss ut till det vita istället för fastna i den här pricken som skulle kunna bestå utav oroliga tankar, ett evigt ältande inne i sig själv utav att försöka analysera, kritisera, ja du förstår, fastna i oro, katastroftänkande som väldigt många utav oss kan göra individuellt. Men också som par där vi fastnar i oändliga gräl utav gap och skrik och liknande, eller gräl som faktiskt sker mer i tystnad och ja, där vi lever väldigt, väldigt parallellt istället för att vi lever så överlever vi. Det här vita är det jag utbildar i och då kan man säga att en nyckel till att komma till det vita, det är kunskap. Kunskap om hur den här briljanta hjärnan fungerar kopplat till vårt medvetande och till våra relationer. Den här utbildningen är uppdelad på 10 moduler. 10 moduler där jag sakta men säkert för dig eller er, om ni är 2 som gör den här, till det vita. Den innehåller också en mängd utav YouTube-klipp eller TED-talks utav kollegor till mig eller andra forskare runt om i världen som vill belysa det jag pratar om fast från ett litet annat håll. Allt för att du ska få det bästa av det bästa. Sen innehåller den också 10 utmaningar kan man säga. Det är utmaningar till dig individuellt och om ni är 2 som gör den här utbildningen så är det utmaningar som ni också gör tillsammans. Nu ska du dock veta, och jag använder en annan metafor för det, ett ord som kallas för MOI som ursprungligen kommer från en av mina mentorer, Dr. Dan Siegel. Det här är ju ett begrepp på engelska. Och då kan man ju lekfullt se att ett we består av flera me, eller hur? Det är ett me, kanske i en parrelation så är det 2 me. I en grupp så är det ju flera me. Ja, du fattar. Det här är viktigt att ta in för att när du gör den här utbildningen, oavsett om du väljer att kanske göra den tillsammans med en partner, så ska du rikta din uppmärksamhet mot ditt me, det vill säga dig. För att ta ansvar för sig själv och ha en, vad jag kallar för en romans med sig själv är avgörande. För du vet, den enda vi kan förändra, det är oss själva. Och här behöver vi göra den där rörelsen och sätta ett hjärta runt oss själva och smeka oss själva på kinden. För då kommer förändring och utveckling gå mycket, mycket snabbare. I den här utbildningen så får du också se mig jobba med ett par. Ett fantastiskt fint, modigt par som hjälper mig att demonstrera hur kommunikation fungerar när den fungerar som bäst. Ja, har du frågor om den här utbildningen är du välkommen till att höra av dig till oss. Annars kan jag varmt rekommendera dig att inse att göra någonting online hemma är det snabbaste vägen till utveckling. För du gör själva utbildningen och tar in själva utbildningen i livet där det händer.
Sen är du eller ni välkomna naturligtvis till att ta ansikte mot ansikte stöd med mig eller något av mina kollegor. Men jag har som sagt väldigt många som går den här utbildningen med väldigt fina resultat och som i början kanske lite motsträvigt sa att ja, men det där är ju online och vi vill ju träffa dig live, Eva. Men som efter har gjort den säger wow, det här var väldigt värdefullt. Tack för att du tittar på den här filmen. Vi hörs!